Okej, då har vi första. Varsågod. Zäta. Tappar han? Ni fnittrar redan. Snart är dags för er tjejer att gå in. Vad ska ni göra för någonting? Dansa. Dansa. Vad ska ni dansa till? Kiki Delani. Spännande. Är ni nervösa? Ja, lite. Har ni tränat mycket? Ja. Bra. Då önskar jag er lycka till, så ska ni snart få gå in. Och så ses vi efter sen när ni har dansat. Okej? Ja. Bra. Kör på. Tjejer, då har ni varit inne hos juryn. Hur kändes det? Bra. Va? Satt alla stegen nu som ni har tränat på? Va? Det gick alltså fantastiskt bra. Chockade ni dem? Stod de upp och applådera? Ja. Ja, vad bra. Då hoppas vi att det har gått bra. Så önskar jag lycka till. Okej, nu har vi två tjejer som precis har varit inne hos juryn. Och ni är lite fnittriga. Och är ni nervösa? Gick det bra? Ja. Vad heter ni? Maria. Jag heter Hanna. Okej, hur gick det? Bra. Vad gjorde ni för någonting? Vi sjöng. Vad sjöng ni för något? Na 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 na. Får man höra lite? Hör ut också. Okej. Okay. Na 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 stjärnorna, en efter en efter en. Oj, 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 nästa. Nästa. Så vi kör lite, kör vi intervjuven här. Här har vi sista. Hon har tyckt. Och nu ringer... Nu ringer... managern direkt. Det är skivbolaget som ringer här nu. Du måste svara. Kanske hur många miljoner du går back. Lycka till. Hej, vem har vi här? Julia. Julia, hur gick det där inne? Alltså, det gick skitdåligt. Gick det skitdåligt? Ja, alltså, varför? För att jag blev skitnervös och jag började skaka mig. Så ja, det blev skitdåligt. Det är alltså bara Kenan och Daniel och Heiman som sitter där inne. Bara? Och... Nej. Ja, ja. Men är du nöjd ändå eller? Ja. Ja, vad bra. Då hoppas vi att det har gått bra. Ja. Och så att du får ett härligt besked om en vecka kanske. Gött, tack så. Hej, vem har vi här? Lina. Hur gick det, Lina? Bra. Bra. Vad sjöng du för någonting? Unsteady. Unsteady, ja, ja. Och juryn, vad sa de? Att jag var bra. Att du var bra, härligt. Hur, alltså, tror du att du gått vidare? Hur känns det? Jag tror faktiskt inte det, för Julia är bättre än mig. Hon är jättebra. Men hon var jättenervös, hörde jag.
Hon kanske var jättenervös och kanske har darrat lite på rösten. Jag också. Ja, vi får se helt enkelt vem som har gått vidare. Och en fight, vem som har gått vidare. Lycka till. Hej stjärnan, vad är det du gör med vänsterhanden? Så. Är du redo, Alba? Kom igen. Okej, då har vi själva grundaren här till skolidol, Kenan. Hur kändes första uttagningen idag? Det känns jättebra. Sjukt många duktiga elever som kom och visade upp både dans och sång. Så vi har det rätt så tufft nu att välja vem som ska gå vidare från seminarieskolan. Mm. Många har kommit ut här helt nervösa. De har stått här och därat inför intervjun och de har undrat när får de reda på när de går vidare? Vecka 43, fredag, är tanken att vi ska komma ut med svaret. Okay. Toppen, då hoppas vi att de bästa går vidare till finalen. Gör de också. Gött, tack. Tack. Okej, då har vi Daniel här, en annan medlem i juryn. Hur kändes det idag? Kändes superbra. Jättebra. Super. Alla var jätteduktiga. Mm. Hur många var det där inne ungefär? Det var, vi har haft en 17-18 stycken tror jag idag. Mm. Från seminarieskolan. De flesta är från trean i årskurs 3. Som är den yngsta gruppen så att säga. Spännande. Var det bara sång eller det var lite annat framträdande? Det var både sång och det var dans. Och det var blandat också, både sång och dans. Och den mest populära låten idag var nog Min Diamant med Ricky Rich. Så det är alltså Min Diamant som kommer att sätta sig på huvudet i år? Jag tror det är Min Diamant eller Kiki, du lär mig. Okej. Hur det nu går. Okej, din roll i juryn, är det lite Anders Bagge-rollen eller vad tar du på dig? Ja, men jag tar nog Anders Bagge-rollen. Jag blir ändå polare med de som ska sjunga och fäller lite roliga kommentarer ibland. Okej. Då tackar vi Daniel. Tack så mycket. Då har vi tredje jurymedlemmen här. Vem har vi framför oss? Ja, det är Haura. Haura. Hur kändes det idag? Du debuterar i juryn. Yes, det var första gången och det var jättekul. Alla var jätteduktiga. Okej. Vem är du i juryn då? Vem, om man tittar på den originaljuryn, är du lite Kristi? Nej, faktiskt inte. Ni får själv välja. Ingen okej. Aning. Jag trodde du var lite Betty Mickey eller Kristi. Känner inte ens dem. Ingen aning. Jag vet inte vem du är. Okej, men Kristi som är med i juryn, hon brukar säga hallelujah moments. Känner du att det var några hallelujah moments idag? Vissa var det. Vissa var det. Vissa var liksom de överraskade. Mm. Precis. Alla var jätteduktiga. Okej. Gött. Tack ska du ha. Hej då. Det räcker nu. Stopp.